Thank you.
11 minuter. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Bra, Niklas. Ja, det är bra, Niklas. Det är bra jobbat. Jag ska lite på kicka sen, Amanda. Lite tur till er som du gör det lugnt och ro. Lite grann. Oh.
inte på is just nu, för det är rätt färg. Varför tar du resten här på styrbordssidan? Tack. Ta ner spenacken i lobar, sen gick. Och du tar med dina vinar? Ja, men riktigt kan det ändra sig, men det är huvudspåret just nu. Girl.
var en barnsexare. Då har ni ett kegel var sen och det hand om rörningen. Amanda Snacken, Marco Storen och Ulf Aron börjar ta ner varann sen. Mikael hjälper till med kjolen och bomen. Thank you.
Det är en
ganska på här. Thank you.
Okej, bom ner. Lyckas, bom ner. Niklas, har du varannan på vatten här? Thank you.
Går med den blåa, ja. Har vi någon aktertempel? Ja, två. Ja, det är bra. Precis. Så. Såg ni, eller jag vet inte vad de andas, men såg ni andra det där när han slog framför oss och sen så kom det någon styrbordsbås och tvingade honom att slå? Mm. Jag fattade inte det då, men jag fattade när du berättade. Det var ju ja. Bra att vi inte slog där, att vi höll lite på igång. Nej, ja, men jag såg ju honom. Jag ropade tillbaka. Jag såg honom också, men jag fattade inte. Jag såg honom också, men jag fattade inte. Mycket lättare då att släppa av för att flytta allt sen.